Stor yta, jätteyta för Frej. Det är Almström tät i. Skott! Och räddningen är inte bra, det är mål! Det är mål! Är det misstag? Det är en tabbe från Dwayne Miller. Och då får Frej jubla. Filip Wiström sätter 1-0 i den här matchen. Och vi får väl sätta upp det där på målvaktsmisskontot, om det finns ett sådant. Han ska väl ha den där Dwayne Miller. Vi ska ta och titta på händelsen igen. Så här såg det ut när Wiström klev dit. Han går lite åt fel håll, Miller. En boll mot Tjolanskas vänsterflank. Och titta, Sonny Karlsson! Sonny Karlsson! Och bollen räddas under på linjen. Och här finns mer chanser. Och det blir ju kalabalik. Och här kommer ett skott som sitter rätt upp i krysset. Nahir Oya. Och vilken chanskavalkad för Syrianska som till slut får utdelning efter ett väldans trassel framför mål. Oj, oj, oj. Matchen tänder till. Ja, den här chanskavalkaden måste vi titta på. Så här såg det ut när Syrianska spelade upp bollen. Det är ju Gabriel Somi som står in den. Och titta vad fri Sonny Karlsson får stå. Bollen är inte över linjen. Målvakten räddar. Men här är det inte Katurgi som får ordning med skottet från Nahir Oyal. Vilken träff. Tappat. Men här kommer 2-1 målet. I 92 minuten och då ryker tröjan. Det satt hårt åt. Han struntar i varningen. Den kan han gladligen ta. Oj, oj, oj. Är den här matchen, det kändes som att ett 2-1 mål låg i luften åt något av hållen. För det har varit väldigt offensiv satsning för båda lagen. Och så här gick det till när Frej på övertid. Tilläggstid, inlägget från Wiström som möts av Viktor Söderström.